Jag tycker det är jätteviktigt att bli modell. Jag vill att folk ska få se att vi som har ett funktionsnedsättning och vi är också unika människor. Jag vill hjälpa dig att förverkliga dina drömmar. Jag vill att du ska få chans att bli modell och att du ska få gå på en catwalk och att du verkligen ska få lysa. Och det här har jag drömt om i hela mitt liv och nu är det min tur att få syna. Det här är min barn och med revansch.